Vi har startat med Erik Patrik Stryk i sin Volvo. Andra platsen då så är det Tony Persson. Och så har vi då också med oss Estelle Rosendahl på en tredje plats. Det är Danne Forsblad. Ja, det är på fjärde plats. Ja, det är inte vad vi brukar se i Danne Forsblad. Nej, han har en dålig dag helt enkelt. Ja, eller en dåligt varv. Och Patrik Stryk måste höja tempot nu, för nu börjar de jobba där bakom Tony Persson. Han kommer på innerkanten och Persson gör en attack på Stryk. Han är inte alls säker. Där kommer Danne Forsblad på insidan och Estelle Rosendahl hittar luckan. Ja, Rosendahl skrattar på sig med också. Bra! Och Bengtsson från SMK Helsingborg är också en långväga gäst. Ja, Bengtsson faller ut i Sandfållan där. Har väl en 30-40 mil ifrån Helsingborg och hit, tror jag. Ja, det är väl. Nu har han fått en liten lucka med Patrik Stryk. Det märks att Tony Persson kör mycket, mycket fortare på raksökan där. Där Stryk håller kontroll just nu. Ja, men kolla nu. Och har attack av Fintelsen. Nej, den har Stryk. Nu kommer Stryk på Stryk. Jag sitter där. Kört A-final i Karag under om jag inte minns fel. Han har i alla fall kört A-final i Svidolracet i Jönköping. Ja, det såg ut att vara jättesakta det här. Jag trodde det stannade för honom, men han kommer ner för backen. Undrar om det är någon planering här att han bromsar ner. Åh, Persson får väl inte det. Nu kommer Forsblad och kan Forsblad hitta på någonting i sista. Va, där kommer attacken! Där kommer attacken utav Forsblad! Jajamensan! Vilken omkörning och det är tid som går första och andra. Och vi backar in i mål på tredje platsen. Ja, det var ju nymålat där, Persson. Det var ju väldigt onödigt.